Man vill bryta upp detta här. Och vill att det är individen som går för allt annat. Här har vi en farlig sak. Detta måste vi ändra. Bland annat. Jag hänger inte med. Nej, inte riktigt. Alltså, du tycker att etniciteten ska gå före individen? Men så har vi bestämt ju. Från början. Hur då? Ja, att vi ska ta tillvara vår etniska kultur. Alltså vår etniska... Men vem bestämde det då? Eller... Jo, men det gjorde man ju med lagarna vi fick i 75 då. Att de etniska grupperna ska kunna... utvecklas. Mm. Men här är man in på en annan linje här. Så det kan jag tycka är väldigt konstigt att en av... Eller just Jan i detta fallet går med i något sånt parti. Men ändå, sen jag flyttade... Ja, sen 95, vad jag känner till, omgåtts med... Bland annat bosnier och haft bosnier som jobbar för honom, lika så som jag har gjort. Och till och med kosovoalbaner. För att jag minns när vi gick i nian. Jag och en tjejkompis som är från Kosovo. Som fick sommarjobb på Jans loppis. Och det var ju konstigt att liksom en människa som man känt under en ganska lång period. Och jobbat för och känner hela hans familj bara kan vända så. Vi, på ett sätt är vi folk man kan lita på och anställa och folk som duger och jobbar åt honom. Men på ett annat sätt så... Jag tycker väl att vi har ju en kultur, va? Vi har en religion. Vi får ju hålla på de här bitarna om vi har det här nu. Va? Mm. Men det måste jag vara frågan då. Jag vet inte om det fortfarande är så att din dotter är tillsammans med en kille från... Ja. Hur är det då? Ja, om du frågar mig om den saken, va, så ja. Tycker jag att det hade varit... Det är ju hennes kärlek och hon får ju bestämma hur hon vill ha sitt liv. Självklart, va. Jag kan inte gå in och påverka det, va. Men det är en liten kulturkrock här. Det har det blivit. Mm. Mm. Hur är din relation till honom då? Ja, den är skaplig. Vad slutade du? Vilket år? Var vi nian eller? Ja, nian. Ja. Nej, jag ska bara vara nya. Fina ringar, det är de. Den där, ja. Det är nästa sommar. Jag vet. Då ska jag förlova mig. Det originalet, jag har faktiskt lämnat den till polisen. Invandrare, du verkar inte begripa att vi svenskar hatar er invandrare. Vad i helvete har du att göra i den svenska politiken? Ni invandrare är som parasiter i samhället. Du vet väl att det är svårt att bli av med parasiter. Fy fan vad vi hatar er, svenskar för Sverige. Vad var du någonstans igår? Men varför svarar du inte? Varför kommer till repetitionerna? Om det ska vara så faktiskt, det kommer inte gå långt. Du ringde inte. Sen jag var tvungen att ringa dig och så pappa svarade att du var inte hemma. Vad var du någonstans? Vi är rätt många nu så att vi måste ha koll. Han ska också prata. Kom, du ska få dig. What's up? Hallå. Jag har någon Miss Universum... Åh gud, du ska... Sex i magen, du har kul. Och nästa stjärn heter Miss Kurdistan. Trea kom han i alla fall i statyomröstningen Bogislav, alltså Erik av Pommern. En svensk, dansk, norsk kung från Polen, Tyskland. Vem ska symbolisera stan och Sverige? Och vem ska styra? Efter de bilarna där. Hej, hur är det?
är en sån. Jag ser ju lidande ut. Jag ser lidande ut, men jag jobbar hårt. Du jobbar hårt? Hur går det i Landskrona nu? Det går jättebra i Landskrona nu. Vi följer vår politik. Det var inte mötet, demonstration. Vad kan de vara? 20? Max? Då frågade jag innan vad det är för några där borta. Vet du vad det är för något? Det är terrorister. Det är vad det är. Ja. Fint på sig! Och de, vad kan de vara? 16, 13, 14, 15, 16, 17, 18 kanske, den äldste. Jag återstår hela jävla mångkulturen och gapar. Det är okej att störa ut nu, va? Va? Vi kan inte flytta bilarna så länge de är här. Det kan ni inte. Så vi är fast här då? Ja, ser du det så är det nog så. Okej. Så du menar vi ska ge oss för de jävla grisarna? Nej, det är inte. Va? Vi har visst säkert det som gäller nu. Så står ni här med alla de bössorna och kan inte ens låta oss komma ut. Va? Va? Snart man får ha sin egen bösa. Vad sa du? Jag sa man får ju snart skaffa sin egen bösa. Ja, ja. Sånt är livet. Än så länge. Välkomna hit. Vi passar på att öppna Sverigedemokraternas, jag tror det står på skylten här, 20:e riksdagsmöte. Vi har visserligen fått bekanta oss med vad många uppfattar som positiva fenomen som falafel och pizza och en del andra saker. Vi har också fått bekanta oss med mer negativa saker. Att invandrare hatar svenskar, det är helt fel. För det är inte alls sant. Det är skitsnack. För i så fall hade jag inte ens själv varit tillsammans med en svensk eftersom jag själv är invandrare. Om det nu hade varit så. Eller hur, Kim? Ja, tack. En annan väldigt allvarlig negativ konsekvens av massinvandringen är att den svenska kulturen och den svenska identiteten har blivit satt på undantag. Blivit förhånad och förlöjligad. Ja, vi tar ju problemen. Inte som sossar och allihopa, de bara sticker här ut i sänden och tror de ska gå bort av sig själv. Det gör de inte det. Det är på Sveriges. Förbannat jävla illa är det. Men ja, sånt är det. Jag tror inte att det är någon som fortfarande bra gör sig. Då har byggnadsstil exempelvis. De här byggnaderna är en del av vår kulturarv. Vad menar du med det då? Ja, vi ska vara rädda om våra byggnader som ligger långt tillbaka i tiden. Ska inte bara riva och ge vika för nya grejer hela tiden. Men vad, när blev en byggnad svensk då? Och när var den? Det är en bra fråga. Den viker jag. Nej, jag menar som du sa, det här är vår kultur. Men alla byggnader kommer från olika inspirationskällor. Ja, men det har ju en viss arkitektkonst som har varit här en längre tid. Sen exakt om man ska specificera ett årtal, det vågar inte ens jag göra. Det är, där jag ställt att där kan jag inte kommentera det, för det vågar jag inte. Det är liksom en, det är hur man upplever det själv. Blir det egentligen svensk när det byggs på svensk mark? Ja. Sen är det frågan om vilken typ av byggnad man ska... Så är det. Sen är frågan vilken typ av byggnad man ska tillåta att byggas. Om man ska tillåta tinnar och torn och sånt där typiskt. För moské och liknande. Om en moské och bygger den här så är inte den svensk. Det är ju inte kulturellt svensk. Nej. Men visst, den är uppförd i Sverige. Men en byggnad som har stått här sedan 1800-talet, den är ju betydligt mer svensk i så fall. Ja.
Den som kom femma i den där statyomröstningen jobbade som lärarinna i Landskrona under 1800-talet. Selma Lagerlöf hette hon. Under den tiden pratade man inte om problem med invandringen utan om problem med utvandringen. Stundtals var det i Sverige 10 gånger fler svenska invånare som utvandrade än utlänningar som invandrade. Kungen beordrade till slut den stora emigrantutredningen. En av de frågor som för närvarande intresserar nationen är säkerligen emigrationen. Statistiken visar hur som årligen flera tusentals unga kraftiga personer lämnar fosterlandet. Om man närmare eftersinnar vilka de än är som skapat Nordamerikas storhet i våra dagar så finner man strax att det främsta rummet är invandrade. Det viktigaste botemedlet mot emigrationen är att vi för framtiden icke bliva efter. Varken i fråga om ekonomisk företagsamhet eller i fråga om samhälleliga reformer. Men att bliva efter, det ligger så djupt i vår tröga svenska natur att den faran alltid står för oss att övervinna. Hallå, hallå, ja. Tjena, tjena. Ni får räcka här. Ja, kanske det, ja. Jag är bara nyfiken. Jag har inte varit att titta här någon gång. Det är allt från hem. Har vi här inne. Den var fräck. Mm. Tycker du om Landskrona annars? Ja, den finns då. En jättefin stad. Hur länge har du bott här? Jag har bott här i över 50 år. Ja, över 50 år har jag bott här. Det var en fin spegel att ta med för den spegeln. 300 kostar den. Är staden trygg, tycker du? Nej, det är den inte. Det är ju syn. Men jaha, ja. Varför är inte den trygg då? Ja, men vi bor ju vid Slottscaféet. Vi har utsikt där. Ja. Det är ett jäkla busliv varenda kväll. Okay. Ja, jag har själv bott i Landskrona över 50 år. Jag tycker också att den har förändrats i staden. Ja. Faktiskt till december. Ja, just det. Ja. Och vi har de fina planteringarna och allting. Och det är ju synd att den fler kan... Mm. Vem har gjort den tavlan? Det är Britta Hillfrid. Hillfrid? Ja. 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 Tycker du att staden innehåller för mycket invandrare här i staden? Nej, alltså jag tycker det är hemskt att... Det är den här jakten på invandrare. Ja. För de hittar bara invandrare som inte gör någonting. Men alla som sköter sig hittar de inte. Nej. Vad skulle sjukhusen göra om det här några invandrare? Mm. De kunde stänga sjukhusen på en gång. Mm. Vi har ju bara invandrare. Mm. Där, både läkare och sköterskor. Mm. Och det är ingen människa som inser att det är så beroende av dem. Mm. Och vad gjorde Sverige när vi funnit till Jugoslavien och plocka alla de bästa borrarna och svetsarna till varven. Mm. Det var väl fräckt? Ja, det var ju bra. Ja. Ja. Eller? Ja, men det var det inte för att jag menar, vi utarmar ju dem på sina yrkesarbetare. Ja, hejsan. Kurdi Kärre här. Jag skulle prata med Gustav Trolle. Han är bra för tillfället. Han är på ett möte. Vänta lite. Gustav Trolle. Dö, Mogli. Kommer du ihåg vi pratade om i söndags, nej, i lördags var det. Ja, jag är här utanför lokaltidningen men jag hörde att du är på möte. Okej, men då kommer jag vid 1:30. Vad bra, tack. Hej. Du är välkommen. Alla kompisar som jobbar ihjäl sig då. Jag borde hjälpa till kanske. Integrationen faktiskt, speciellt Landskrona. Det bästa jag vet att från olika nationaliteter, från olika kulturer, folk som samlas ihop och lever ihop och accepterar varandra. Och det var det vi hade nere i Turkiet, att turkar inte accepterar kurder. Och det integration funkar inte där. Men Europa det funkar, på något sätt. Det kanske är ett problem innan, men det blir inte så stort problem.
Men det funkar på något sätt. Ja, just det. Ja. Ja. Då ska vi se här att då kan vi skicka lite material till dig. För förutsättningen för att göra detta det är ju att du kan lösa ett medlemskap hos oss. Ja, ja. Då slår vi upp dörrarna för öppet hus då. Släpp in hela kön. Ja, de står i kö utanför. Men... Mona kommer inte på styrelsemötet. Hon åker till Frankrike den 1 september. Men det är svårt att samla alla ändå. Svenny, han visste inte om han skulle komma eller inte. Kurt. Nej, jag snackade med Svenny. Och sen så Rolf. Men Rolf hade fått lämna sin bil till Frans och blev det regn. Så... Ja. Ja, det kom inte Parvi där. Han skulle vara på arbetsmedel mellan 9 och 3 timmar framåt. Har du hört någonting från Roger Bengtsson? Inte ett ljud. Kom du från semester eller? Jag kom från jobbet. Jaha. Anders? Det är bra själv. Det är bra, fint. Sommar, jag var nere i Kroatien i Makarska. Sen var jag nere i Kosovo i en månad. En månad? Försöker få 2 veckor men jag har inte ens fått det. Ja, så är det. Gått in på stor business. Nej, inte så stor men ändå det går. Den växer. Ja, den växer och växer. Jag var här på Dundee. Packar ner. Trosskydd. Och så sköter maskinerna där. Trosskydd? Så är det så någon i mammafamilj ordnar egen lägenhet i Landskrona. Så kan de flytta ner här nere och sen på måndag morgon kan de stå här och vill ha försörjningsstöd. De vet om att de kommer hit här. En bonde nere i Irak får mer betalt här med socialbidrag än vad man var kvar med i Irak. Alltså. Mm. Jo, jo, men alltså ändå, där det har blivit många, där det har blivit många miljarder fördelat till så när det behövs bättre. Ja. Sjukpensionär, partiordförande, kung, invandrare. Ibland spelar etiketten roll när man ska välja in eller välja bort. För hoten från de där andra finns överallt. I Landskronas kommunstyrelse har man just ingått ett avtal med Migrationsverket som innebär att kommunen får pengar för de människor som kommer hit. Man har precis kört Landskrona i botten. Det kan ni ta det ändå. Man har precis kört Landskrona i botten. Har man gjort det? Ja. Ja, jag tycker. Om jag sa vad jag tycker. Så får man lite pengar. Lite Judas pengar får man här nu. Judas pengar, tänk på det, Judas pengar. För jävligt. I Skånes regionfullmäktige fattas beslut om att också några av de där andra ska få subventionerad sjukvård. Men det är inget enhälligt beslut. Gömda flyktingar. Dessa är per definition att betrakta som brottslingar. Vi kan räkna med att personer som vistas illegalt i resten av landet kommer att ta sig till Skåne för att söka sjukvård. Vi kan räkna med att personer som vistas illegalt i Danmark kommer att ta sig över till Skåne. Vi kan räkna med att personer som vistas illegalt i Europa kommer att försöka ta sig till Skåne. Vi vet överhuvudtaget inte hur stor vårdturismen till Skåne kan bli. Vårdturistinvasionen är här. I Sverige finns massor med potentiella vårdturister. I EU ännu fler. Och i världen alla möjliga människor. Muslimerna idag, vad de kan ställa till mig, det vill jag inte vara med och uppleva. Men är alla likadana liksom? Eller är det olika? Kan man blöta sig? Det är ju helt enkelt att ta till de våldsamheter som man gör inom dessa muslimer och så vidare. Det vill vi absolut inte uppleva i Sverige. Vi har det alldeles för runt och bra idag i Sverige för att uppleva detta. Och vi ska väl i alla fall inte importera några sådana oroligheter. Hejsan, hejsan. Hej, vad är läget? Hej, gör du bra? Är det bra? Är det fint?
Jag vet inte om du har glömt mig eller liksom överhuvudtaget. Jag satt en gång uppe i kommunfullmäktige. Ja. Du satt av ersättare till Mercedes, va? Precis. Det är den gång jag träffat dig och jag tyckte det var väldigt trevligt att du satt där. Ja. Att en ung människa satt där, va? Ja. Bland gamla, det tyckte jag fan var fräscht. Ja. Så jag tyckte det var min spontana reaktion när jag såg det. Mm. Men mer vet jag inte kring det så att säga. Men att du är socialdemokrat. Ja, ja precis. Ja. Ja. För att, vad kunde jag ha varit? 15-16 så fick jag faktiskt sommarjobb hos dig. På, uppe vid Volvo. Jaha. Cafeterian. Jag kommer ihåg detta, ja. Precis. En och liten... jag och en annan kosovalbansk tjej som heter Alberina. Nu börjar det komma upp i lite. Ja, ja. Sen så mamma umgåtts med Pia och sen... Så minns jag, ja, vi har passat Emil någon. Ja, för tusan, nu börjar gå upp här. Jo, så tänkte gud, har han glömt mig? För alltså, vi träffar ju Pia någon gång, springer på Emil och sånt. Ja, och ja. Liksom hälsar och så, hon har varit och druckit kaffe hos oss någon gång nu. Och, ja, ja. Absolut, det tror jag säkert. Men... Ja, jag har gått över till Sverigedemokraterna sedan 2002. Ja, och det måste jag säga att där blev jag lite chockad när jag fick reda på det. För att ja. Sverigedemokraterna, för mig, är ett... om jag kan säga så, ett väldigt främmande, fientligt parti. Mm. Alltså, vad jag tycker. Mm. Och det stämmer inte ihop med liksom... med mig? Jan Hansveden, nej, som nej. Jag har känt sen innan. Och sen du är, alltså, sen du var igång loppisen här. Och alla de invandrarna som... ja. Alltså, folk med invandrarbakgrund som har jobbat hos dig. Och den bilden jag har fått av både dig och Pia. Och sen liksom... alltså, men där vill jag komma in här, va? Att... jag känner mig inte alls främlingsfientlig. Nej, okay. Jag känner mig inte rasistisk eller några sådana tendenser alls. Va? Så okay. Det vill jag att vi ska klargöra till 100%. Va? Att jag har inga sådana saker för mig eller tycker sådana saker. Va? Okay. Absolut inte. Men du står för det som partiet står för? Partiet, det är klart att de står för, men de står inte för något, som jag upplever det, som är främlingsfientliga på det sättet eller rasistiska. Det tog slut för en månad sedan, va? En och en halv månad sedan. Så aldrig Jan till dig något? Nej, alltså jag brydde mig inte. Alltså jag skiter i han vad han tyckte, men han sa aldrig till mig någonting. Han höll sitt för sig själv, det han tyckte. Här är bara Pars familj, va? Tjocka kan bro, ja. Allah igen, bara. Nu går du i Pars familj. Vi vill egentligen gott här i Sverige, man sa så, va? Ja, ja, så det vill vi nog allihopa. Ja, men samtidigt så känner jag att liksom folk på gatan som pekar ut mig och säger ja, såna som hon ska liksom, ja, de ska ut ur landet, de är bak till problem. Ja, ja. Jag kan inte tycka att det är helt rätt att generalisera invandrare som bara problem, eller kosovalbaner eller bosnier som liksom maffia och som bara liksom är problem. Det tycker jag ju... Nej, alltså, det är ju inte sant att det är bara problem. Det är... Ditt parti kan jag ju liksom känna, tycker mycket det och lägger liksom just kriminaliteten i Landskrona får ju liksom invandrarna skuld för. Ja, det är de kosovalbanerna och bosnierna. Och ja, de men gör hur, ingenting hur, social bra, bidragstagarna bra, som... Men hur är det egentligen då? Och vi tar det här med kriminaliteten i Landskrona. Ja, den har, alltså tyvärr vem så är den ganska stor. Ja, ja bara på en sån fråga. Vem gör det här? Vem är det som gör de här sakerna i stan? De kriminella sakerna, förslagsvis. Det är folk som har hamnat utanför det svenska samhället som behöver hjälp. Sen om det är en kosovalban som gör inbrott eller det är en svensk narkoman eller en alkoholist som... Så alltså det är folk med problem som vi klart. Måste ta hand om. Välkomna till första säsongen av Extreme Latte Makeover! Annars är det inte den sist. Syran, vem pratar du med? Om jag vet vem så ska han dö! Snälla Extreme Latte Makeover, hjälp mig med det här bra.
Alltså det är synd om man om en kvinna föder ett barn och så får barnet leva upp, alltså växa upp här i Landskrona. Barnet kommer bli katastrof. Vad är det där? Det bästa egentligen är att när man ska ha barn och flytta någonstans på landet. Helgar. Helgar. Asmundtorp. Det är bara svenskar typ. Det är så ett långt ställe. Ja. Alla rika bor där typ. Det är ingen stad. Det är synd om barnen om de får växa upp här. Släpp mig, Mirosan! Prata med Sveriges svenskar idag! Hej, hej! Hallå, hallå! Här stick din jävla blatt! Hallå! Här stick du upp! Åk hem till ditt jävla hemland istället, din jävla invandrare! Kom igen! Men vad är det med... Släpp mig, Mirosan! Jag ska prata med Sveriges svenskar idag! Hallå, hallå! Akta dig, din jävla blatt! Va? Hallå? Stick du upp! Ja? Åk hem till ditt jävla hemland istället, din jävla invandrare! Men vad är det med folk? Farbror, kom vi gå hem nu, farbror. Släpp mig, min brorson. Men vad är det med folk? Min lärare sa till mig att jag kan prata med svenskarna nu. Hej, Sverige! Hej. Hur mår du? Jo, tack. Jag mår bra, bra. Åh, du mår bra, mashallah, mashallah. Hej då, Sverige. Hej då. Så, farbror. Sverige älskar dig. Kan vi gå nu? Det är klart vi kan gå hem, min brorson. Kom här lite. Kurdi Erdogan Kara är författare, amatörskådespelare, projektledare och manusförfattare till Landskrona Life. Tilldelas kulturstipendium för sitt engagerande och ideella arbete med ungdomar. En väl värd pristagare. Man stoppar invandringen idag, teoretiskt sett, tanken här, tillströmningen, så kanske man får den här lugn och ron till att bygga upp ett bra integrationspolitik. Och men hur ska man stoppa, vad ska man, vilka ska man... Stoppa invandringen. Ja. Stoppa den. Det bara finns för oss. Stoppa den, stopp. Det är nog, vi kan inte mer. Vi signalerar att vi har inte resurser för att göra ett bra arbete längre. Svåra är det inte. Vi är inte sämre för det, vi svenskar. För vi kan inte mer. Vi har inte resurserna. Som jag sa inledningsvis tidigare. Gud vad kallt här nere. Fruktansvärt. Ja. Du får dra till varmare länder sen igen då. Ja, det är... Jag lämnar på Sverige om några år, ja. Mm. Varför är det? Här är för kallt i Sverige. Här är... jag har ett människoideal. Eller inte människoideal. Jag har väl... hur man kan leva ett gott liv. Och det kan man inte göra fullt ut i Sverige. Tyvärr. Och det här goda livet... det kan jag leva på ett annan plats. Men inte i Sverige. Men då blir du invandrare. Ja, jag blir utvandrare. Det var han som började med kurdi och sen fick alla resten säga kurdi. Kurdi? Då var vi ganska ny i Landskrona. Ja. Så frågade han, var kommer vi ifrån? Vi var kurder. Så sa han namnet, han fattade inte namnet. Nej, vi kallade det kurdi. Ingen vet Erdogan, mitt namn är Erdogan. Jag är Erdogan i Turkiet. Mitt namn är presidentnamn i Turkiet.